Savik mot Viktor. Eller Viktor säger jag. Ja, sa fel. Jo, det är det visst. Han kör Pikachu igen. Han börjar med Pikachu på alla. Oj. Det känns ju väldigt bra. Han har inte vunnit en enda match om vi fick ett. Det är ska mötas här? Jo, just det. Det är ju förlorar mig och... Ja, det var. Men vad har Sabic vunnit på den enda matchen? Jag tycker att han skulle köra sin inkling för säkerhetens skull. Men det känns som att han kanske har bort. Han vill ju bli bättre med karaktären, men gissar jag. Han kör dem på fansa. Jag är ju inte sån. Han får träna hemma. Han måste ju, han har ju tränat lite, men vi ser ju på hans, alltså hur han spelar. Han är bättre än innan. Ja, så jag tänker det att han vill väl säkert testa och se om han funkar. Och därför är han säkert döda. Han kunde nog diarja här, tror jag egentligen. For all you Americans, he's gonna change to inkling right now. Det är ju mick, men Stig, den är på högsta typ. Vad ska vi göra? Du borde komma hit. Du borde komma hit och hjälpa oss, för jag kan inte sånt här. Nu pratar jag precis vid micken. Jag vet inte ens om ni hör mig då, men jag hoppas. Han kysser micken. Jag håller tummarna. Jag trodde du hade stuckit, Stig. Jag trodde du hade lämnat streamen. Du har inte skrivit på typ 40 minuter. I thought you were long gone, but now you're here, and we are very happy. Nu hörs det bra. Det är bara för att jag pratar, alltså precis, jag pratar precis i micken nu. Så jag vet inte, det är någonting med inställningar där Victor snackade om förut, jag har ingen aning. Men ja. Så här, vi har ju försökt med sin Pikachu lite grann idag. Jag tror inte han har vunnit en enda match med Pikachu, men som sagt, det är värt att testa. Jag förstår, Stig, det är liksom, det är helt fine. Jag är inte, det är bara några andra, det är bara de andra som är arga på det. Jag är inte arg. Nej, jag trodde han kanske blev gimpad, men det blev han inte. De är bara besvikna, Stig, att du inte kom. De saknar dig. De behöver dig. Ja, vi skriver lite med varandra. Nej. Det går okej. Okay. Winners final, säger jag. Jag ska möta Winnie. Vi får se hur det går. Nej, det är det inte. Jag håller lite med dig, Stig, egentligen, men samtidigt också, så om han har nu har tränat med Pikachu lite hemma och så vill han kanske testa och se hur den är i turremässigt. Risky business, men you can risk it for the biscuit, och det kan gå bra. Men nu har du inte gjort det idag, så nu kör han inkling.
Simborgarmärket och grod. Sån här, eller den sån här blå. Så det är några stickor så. De är bra. Det står 2-2. Oh, den här rollen är läskig alltså. Countra rollen. Let's go, Victor. Jag är på det här. Ja. Det där sa jag när jag var liten. Ja, men då kan du inte ha fel. Eller så här, för då hejar du på den som vinner och då har man ju alltid rätt. Är du ledsen, Stig? Det är jämnt i alla fall, det är kul att se. Det är nära. Nej, inte vara ledsen. För det här är en bra match ju. Det här är spännande, det är kul. Inkling mot Palutina, det är bra grejer. För kul att se att det är ganska jämnt ändå. Som sagt, det är inte ett jättehårt slag för att få ut Palutina här. Vi ser vad han kan göra åt det dock. Max är öppet till typ 4 eller något, 5 nästan tror jag. Stänger Max? Jag tror Max stänger lite klockan. De öppnar klockan typ 7. Ja, de kanske har det här i stan. Jag tror att du har rätt att de har ringet öppet här. Ja, jag fannar det, men det... Var det Fox McCloud? Fox McCloud? Ja. Snygg backer, ledge trump backer, fast han hoppar, så det var ingen ledge trump, men nästan. Very good. Jag tror att han kommer sticka, min prediction är att han kommer sticka inkling i denna matchen. 2-0 till Victor. Savik drog ut sin Pikachu i första igen. Fox McCloud, vet du vad, I have no clue, Stiga, I have no clue. He's long gone. De har arkadspel här, det är inte kul att ha dem långt då. Nej, arkadspel. Ja. Det är min sista tur i Trollhättan, för jag flyttar den 15-16 upp till Luleå. Men Stig, du behöver inte vara orolig, för om jag kommer hälsa på och jag ser att det är Turre eller att ni har öppet i lokalen, så kommer jag självklart komma och säga hej. Och spela med såklart. Hej. Nej, jag förstår Stig, alltså man har inte alltid det. Jag menar typ, jag är väldigt, väldigt trött idag också. Men jag var ju tvungen att spela liksom sista chansen på Turre i Trollhättan, så måste man ju komma. Men jag kommer inte lefta i den Discord. Och jag kommer att hålla ögonen öppna för turneringar och annat när jag är på besök. Hjärta i micken. Hjärta visuellt. Visuellt i micken för oss. Ja, jag skickar mentala hjärtan över micken här, Stig. Men Stig, ska inte du ska inte åka med till Smashborg? Du ska inte åka med till Luleå. Nej, men alltså Stig, nu är det så här att jag hoppas ju på min första tournament win idag. Vi har mötts i final många gånger och du har alltid krossat mig, så nu är det min tur att krossa. Det är synd, för vi hade så kul när vi var där sist, tycker jag. När var senaste du spelade Smash? Var det i... Varför inte? Varför har du inte spelat som helst? Jag ser inte. Down.
fullast kör. Jag ska börja dricka nu. Ja, precis. Jag har ju spelat här full, lite halvfull innan. Det är ganska bra. Kom. Ja. Men då hade jag... Nej, men det är en dröm. Alltså... Jag kan säga en sak om karuseller. Ja, nej men det är bra Stig, jag vet man har lite så här. Nej, men jag förstår Stig. Det är liksom jag menar typ jag har spelat lite grann, men jag har spelat mycket mindre än vad jag har velat också, för jag har ju alltså det har varit också mycket för min del med grejer, saker och ting. Så att det är förståeligt att man inte har energi alltid till att spela. Så jag förstår det helt och hållet. Nej men för jag kommer ihåg jag åkte Loke där, jag var där i höstas. Den här Loke är den där som går så. Jag kan legit säga att jag blev typ rädd. Jag har aldrig varit med om det, men jag har blivit hos äldre dagen om det. Jag har blivit mycket mer höjdrädd. Jag kände också att magen vände sig ut och in. Jag har aldrig känt innan, jag kände bara så här. Hade jag varit full åkt än så hade det nog gått åt helvete. Ja, Loke. Jag blev typ rädd på något sätt. Det är den som bara går upp. Så det är en rund man sitter i och så åker man upp och så ner. Den snurrar inte speciellt mycket så, utan den åker mest bara. Men... Nej, okej. Okay. Ja, för den snurrar inte så mycket, det är väldigt lite den blir när den är med. Viktor! Vad gör du, Viktor? Du behöver bara göra en liten mini-attack. Ja, back throw, han är död. Snyggt då, Viktor, där. Nu ska jag spela. Stig, heja på mig.